Hej så välkomna till en ny video på min kanal. Den här videon är ännu en till rensa mitt sminkvideo. Och jag vet att jag har gjort väldigt många såna här videos på senaste tiden. Det är jättemånga som uppskattar de här videorna. Och tack så jättemycket för så mycket uppskattning. Och tack så jättemycket. Men i alla fall, den här videon är också en rensa mitt sminkvideo. Och jag vet att jag har gjort väldigt många såna här på senaste tiden. Och det är för att den videon, den rensa mitt sminkvideon som jag la upp för... Ja, men den senaste rensa mitt sminkvideon som jag gick igenom min hurt. Så jag har redigerat den, jag har fixat allting med den och jag är så himla nöjd över att jag har fått bort så himla mycket. Och några dagar efter jag hade lagt upp videon så tittade jag mina sminklådor igen. För att jag tittade i mina sminklådor i princip varje dag. Och så tittade jag i mina lådor igen och bara, varför rensar jag inte ut det här? Alltså det här kommer jag aldrig använda mer. Alltså jag hittade så mycket som bara låg och skräpade i princip. Och ja, så därför tänkte jag att så här, jag vill inte känna så här under, alltså när jag har gjort nästa del som är smink, så tänkte jag att ni vill se en sminkkollektion, ni älskar när jag gör sminkkollektion-videos, och när jag rensar mitt sminkvideo, så tänkte jag att vi bakar ihop det i en, och så kommer jag att, så, som i mina förra del som är sminkvideos, jag filmar på bordet och så går jag igenom varenda produkt, och ja, så det blir som en sminkkollektion, fast jag också rensar. Och ja, i den här videon så kommer jag då rensa mascaror, eyeliners, kajaler och brynprodukter. Så att om ni vill se när jag rensar det så fortsätt att titta. Jag tänker att vi ska börja med mascaror. Och som ni ser så har jag väldigt många. I alla fall jag tycker att jag har väldigt många. Och jag har sorterat upp så att jag har de som är oanvända här. Och alla som är öppnade är här. Och det är väldigt många och jag vet att... Ja, men väldigt många av de här kommer jag göra mig av med för att ja, men väldigt många är gamla, vissa tycker inte om och så vidare och så vidare. Så jag tycker att vi börjar här borta och de här i början här, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken som är oanvända. Den första som är oanvänd är en mascara från Maybelline New York, The Rocket Volume Express. Och detta är en av mina favoritmascaror, jag har två stycken favoritmascaror och detta är... En av de två favoritmaskorna jag har. Jag älskar, älskar, älskar denna. Och jag har ingen öppnad. Och ja, den här köpte jag i USA. Det är därför liksom själva borsten i för sig. Själva produkten i för sig. Men jag älskar den här mascaran. Jag kommer att... Alltså nu ska jag försöka ha bara typ en eller två mascaror öppnade. Och sen får jag liksom öppna de som är oanvända. Men jag ska verkligen försöka ta slut på så många mascaror som möjligt. Men den kommer jag såklart att spara. Sen har jag en mascara från Sleek. Jag har inte så mycket från Sleek. Om ni undrar vad detta är så är det tejp. Så att jag ska veta att den är oanvänd. Sen inte öppna den någon som är oanvänd. Jag brukar göra så med mascaror. Men om de inte liksom är inpaketerade. Men jag har inte testat så mycket från Sleek. Men det lilla jag testat älskar jag. Så den kommer självklart att spara. Sen så har jag en mascara från Nordic Cap of Sweden. Och jag tycker den här mascaran är bra. Den har en liten böjd borste. Och den är väldigt lätt att applicera. Och borsten är inte för stor eller något sådär. Jag tycker den är väldigt bra. Men jag kommer lägga den här till en framtida giveaway. För att jag har så himla många mascaror. Och ja, den har liksom inplast. Alltså den har plast där så den är inplastad. Men den här kommer att få gå till en framtida giveaway. Och vissa undrar när jag kommer ha den här framtida giveawayen. Och det kommer jag ha när jag får 1300 prenumeranter på YouTube. Och det är inte alls långt ifrån så tack så jättemycket. Men den kommer jag i alla fall lägga dit. Sen så har jag två stycken mascara från Isadora. Detta är detta är samma mascara. Detta är samma färg och allting. Detta är 10 Deep Black. Och jag har hört att de här är väldigt, väldigt bra. Och... Jag gillar mascaror som har ändå väldigt små borstar för att jag tycker det är väldigt enkelt att ta nederraden då. Jag brukar inte ta nederraden så mycket på fransarna. Men jag vill börja göra det. Så att, de här tror jag kan vara grymma till dig. Jag älskar Isadora. Isadora är verkligen ett bra märke. Så jag kommer att spara båda dem. Sen så har jag en mascara från Q-KI som jag fick i deras kalender därifrån. Och ja, jag kommer att göra mig av med den och lägga den till en framtida giveaway. Den här är också oanvänd. Den har en liten tejp här också. Så att jag ska veta att den är oanvänd.
Men ja, den kommer jag i alla fall lägga dit för att jag har väldigt många mascaror. Jag har aldrig testat den utan den är oanvänd såklart. Sen så har jag en mascara från Teknik. Jag har inte testat så mycket ifrån... Eller jag har testat ändå ganska mycket från Teknik. Men jag har inte testat någon mascara därifrån. Så att den vill jag gärna testa. Teknik är verkligen ett grymt märke. Så att den kommer jag att spara. Och det var alla oanvända mascaror. Så nu kommer jag till alla såna här öppnade. Och det första är en mascara ifrån Max Factor. Och detta är min andra favoritmascara. Då de här två... Den här från Maybelline York och den här från Max Factor. Det är liksom mina favoritmascaror. Och jag älskar den här. Både produkten är grym. Och så är borsten verkligen bra. Alltså den är lite annorlunda borsten. Det var lite svårt med själva borsten i början. För att den är liksom smal på innehållet. Och så lite större där. Och så en liten typ kula framme med taggar. Så den var lite konstig att använda sig av i början. Men nu är jag liksom vant med vid själva borsten. Jag tycker att borsten är grym och inte kan leva utan. Så den kommer jag absolut att spara. Det här är färgen Black förresten. Så den kommer jag absolut att spara. Sen så har jag en mascara från Clinique. Som jag tycker är bra. Men den här är så himla himla gammal. Och den är jätteklumpig nu. Den är väldigt bra. Både för att den är liksom ja, men liten. Så det är lätt att ha med sig och sånt där. Och själva produkten är bra. Men den är... väldigt gammal. Så den här kommer jag göra mig av med. Den är i färgen 01 Black förresten. Sen så har jag tre stycken mascaror här ifrån Max Factor. Som ser ut så. Och jag har... Den här, två stycken av de här är likadana. Och alltså det är samma produkt. Bara att det är två stycken olika färger. En i färgen Black. Och en i färgen Black Brown. Och jag kommer att göra mig av med båda för att... Den här Black Brown är min andra första mascara, man ska säga. Det här är min allra första ifrån Isadora. Och detta är min andra mascara. Och den här är säkert lite över 2 år ska jag tippa på. Men ja, så ni förstår. Den måste jag mamma. Fast den är inte ändå så... Alltså den är ändå... Alltså den är inte så torr. Fast den är väldigt gammal nu. Den här är jättebra. Och den enda mascara som jag har i brun tror jag, ja. Men den är så himla gammal så jag gör mig av med den. Och sen så har jag en i black och den här är också, den är jättetorr. Det syns inte riktigt men den är jättetorr. Så att den kommer jag också göra mig av med, den här är också väldigt gammal. Och sen så har jag då den här som är en annan mascara. Också från Max Factor och den här tycker jag är jättebra. Den är inte jättegammal. Men inte helt ny. Men den här tycker jag är jättebra. Så att den kommer jag att spara. Den har lite mer normal borste man ska säga. Så den sparar jag. Sen så har jag två stycken mascaror ifrån Depend. Och detta är glittermascara. Hjärtat på den här ena har liksom åkt av. Men ja, jag har försökt limma men det går inte riktigt så bra. Men ja. Jag har två stycken mascaror ifrån Depend. Detta är båda glittermascaror. En som är i rosa silverglittrig och en som är lila silverglittrig. Och båda de här är jättefina och väldigt bra. Den är väldigt, alltså båda är väldigt fina. Båda inte har någon mascara under. Alltså att man bara har den här. Eller så är det väldigt fint. Eller det är också väldigt fint när man har en svart eller brun mascara under. Och sen så har man lite glitter bara på. Så fin. Så att båda kommer jag att spara. Sen så har jag en mascara ifrån L'Oréal Paris. Den här är... Ja men alltså det är så många som har den här och ser, alltså så många som säger att det här är den bästa mascaran ever. Det är Paradise Ecstatic. Men den här är så dålig. Alltså sorry men den är verkligen så dålig. Jag tycker den är så klumpig. Borsten är för stor. Den är dålig. Jobbig. Använda sig utav och nej, jag gillar inte alls den. Så den, hejdå. Sen så har jag en mascara ifrån Cubis. Och detta är en Volume Eyes. Och den har väldigt stor borste. Jag tyckte det var lite jobbigt att applicera den för att den var, alltså borsten var så himla stor. Men den höll fint och den var liksom, själva produkten var väldigt bra. Men det här testade jag när jag gjorde Cubis-testa-videon och det gjorde jag för mer, jag tror det var typ 6 månader sedan nu. Och
Alltså på vissa mascara så ser man inte att de är gamla. Men den här ser man att den är rätt gammal. Så att, alltså den håller på att torka ut henne väldigt mycket. Så att den kommer jag att göra mig av med också. Sen så är en mascara från YSL. Och, eller jag har två stycken mascara från YSL här. Den ena, alltså den här tycker jag är så, alltså jag tycker den är så fin förpackning. Och alltså den har typ ingen produkt kvar. Så plus att den är väldigt gammal. Så att den är väldigt torr. Och man får liksom inte ut någon produkt på borsten. Så att den kommer jag att göra mig av med. Tyvärr. För att, ja men den är väldigt gammal. Men ja, så därför kommer jag att slänga den. Och sen så har jag en sån här liten size ifrån YSL. Och den här är också väldigt bra när man reser och sånt där. Men ja, så att det är väldigt bra när man reser och inte vill ha med sig så, alltså en sån här stor förpackning. Så att det tycker jag är väldigt bra. Och den här kommer jag att spara. Ska vi se. Ja. Sen så har jag en till mascara ifrån Max Factor. Men gud. Och den här tycker jag också är väldigt bra. Och ja, den har en sån här borste. En, ja men typ en vanlig borste fast lite, fast ändå inte vanlig. Jag tycker den här är jättebra. Max Factor har väldigt bra mascara tycker jag. Men den kommer jag såklart att spara. Sen så har jag en mascara ifrån Isadora. Och detta är som sagt min första mascara. Och den här måste ju då vara typ 2,5 år gammal eller något sånt där. Alltså den ser ju inte torr ut. Detta är i färgen 20 Black. Och den har fortfarande produkt och sånt där. Ja. Det är för svårt att göra mascara. Men i alla fall. Ja, alltså jag tycker det är väldigt bra eftersom att den har en liten borste. Men eftersom att den är så himla gammal så kommer jag att göra mig av med den. Detta är en Flashing Volume. Jag tycker i alla fall att den är jättebra. Den är från Isadora om jag inte sa det. Sen den sista mascaran är, alltså Body Collection är den från. Och den här tycker jag också är väldigt bra. Och den har mycket produkt kvar och den är inte uttorkad eller någonting. Plus att den har väldigt fin förpackning tycker jag. Så den kommer jag också att spara. Så jag tyckte att jag gjorde jättebra ifrån mig. Jag rensade ut två stycken som kommer komma till framtida giveaway. Plus att jag rensade ut 7 stycken mascaror som är så gamla och så dåliga. Så jag tyckte att detta var väldigt bra. Och sen så sparar jag då dessa. Så jag är väldigt nöjd med att rensa ut detta. Nu kommer vi till brynprodukter. Och jag har inte så jättemånga brynprodukter. Men alltså jag har ändå tillräckligt tycker jag. Och jag har lite paletter, lite små paletter. Och sen så har jag lite pennor och sånt där. Så jag tänker att jag ska även försöka rensa ut lite här. Först har jag en palett ifrån H&M. Som är en jättefin palett. Detta är tydligen limited edition ser jag nu att det står här uppe. Och jag köpte den här på rea för 75 kronor. Och den här kommer jag testa i en H&M-testavideo som jag kommer göra snart. Och oj, då fick jag plats på pappret. Och jag tycker paletten i sig är väldigt, väldigt fin. Och inuti så ser den ut så här, den har en liten spegel här. Och sen så ser den ut så här. Den har 8 stycken färger. Den har 7 stycken brynskuggor och en highlighter här. Och sen har den 4 stycken olika såna här ögonbrynsmallar. 4 stycken sådana. Och det jag tycker är väldigt bra med de här ögonbrynsmallarna. Det är att de är liksom, jag vet inte om man ser det, men den är liksom delad här i mitten. Och det tycker jag är väldigt bra. Så att 4 stycken olika sådana. Sen så är det ett brow gel. Och sen så får man 2 stycken borstar. En som är dubbelsidig som har en snedskurig och en liten så man kan liksom borsta brynen. Plus att man får med en, ska se om jag får upp den här, så. Plus att man får med en highlighting applicator till den här highlighten som man då kan ha under ögonbrynet. Jag tycker den här är jättefin och jag tror att den kan vara riktigt bra. Och jag har som sagt inte testat den här ännu utan den här är oanvänd och den här ska jag testa då i en H&M-testavideo som jag är så taggad på att spela in. Så den här kommer såklart att få vara kvar.
Sen så har jag en till liten palett här från H&M. Som är jättefin. Det är en liten spegel här. Och sen så är det tre stycken olika prylprodukter. Ett vax och två stycken färger. Detta är i chokladte. Alltså själva färgen är chokladte. Och det är två stycken brynskuggor. Och detta är verkligen en palett för mig. För detta är verkligen mina brynfärger. Och jag tycker den är jättefin. Den här är också oanvänd. Men jag har så mycket bra med det här lilla kittet. Så att den kommer jag spara väldigt bra när jag reser, tror jag. Sen så har jag en liten palett ifrån Technique. Ultimate Brow Kit. Och det här är också en spegel här. Och så är det 4 stycken brynprodukter. Ett vax och 3 stycken brynfärger. Och jag gillar den här jättemycket. Om jag får föredra penna eller puder så tycker jag att puder är... Alltså jag gillar mer puderprodukter till bryn. Och så får man... Oj, i den här då så får man med en liten pincett som är jättesöt. Och sen 2 stycken som borsta. En snedskuren och en lite mer rundare. Och den här tycker jag är jättebra. Jag älskar att man har med den här när man reser sådär. Den älskar jag, så den kommer såklart att få vara kvar. Sen så har jag en till produkt här. Ett brow gel ifrån Technique. Och den här tycker jag är jättebra. Den är lite mörk. Detta är i färgen dark. Men jag tycker att det är väldigt enkelt att göra så att den blir lite ljusare. För att då tar jag en sån liten borste så man kan borsta brynen. Och så blir det lite ljusare färg. Men jag tycker om den här jättemycket. Så att den kommer jag också att spara. Nu kommer vi då till pennorna. Jag har 5 stycken pennor. Den första är ifrån Claudia. Som på ena sidan är lite sån här borste som man kan borsta brynen. Och på andra sidan är det då själva brynprodukten. Och detta är en sån produkt som man får vässa. Jag tycker att den här är ändå rätt bra. Jag tycker färgen är lite mörk. Som sagt, jag gillar inte pennor sådär jättemycket. Utan jag gillar mest puderprodukter på ögonbrynen. Men jag tycker att den är lite hård, själva pennan. Och jag har andra favoriter. Och jag gillar som sagt mest puderprodukter på bryn. Så att den här kommer jag faktiskt att göra mig av med. Inte för att produkten är dålig på något sätt. Utan för att... Ja, men för att jag använder inte pennor, så det jag jätteofta. Och... Jag tycker den är lite, alltså själva pennan är lite hård. Detta är i dark brown. Själva färgen då. Så den kommer jag att ge bort. Sen så har jag en till bryn, men jag vet inte vad den här är ifrån. Jag köpte den på Fyndek i alla fall. Och den tycker jag är jättebra. Så att den här kommer jag också att spara. Den kostar typ 20 kronor på Fyndek eller sådär. Jättebra. Både billig och väldigt bra. Så att det är bra. Sen så har jag en brynpenna ifrån Elf som är i Natural Brown. Och på ena sidan så är det en liten borste. Och sen på andra sidan är då själva produkten. Och den tycker jag också är jättebra. Jag tycker jättemycket om den också. Den här är köpt i USA. Förresten. Och jag gillar den här jättemycket. Så att den kommer jag också att spara. Väldigt mjuk. Båda de här pennorna är väldigt mjuka. Och det gillar jag väldigt mycket. Sen så har jag en till brynprodukt och detta är en brynprodukt, men det är en, alltså den är svart och jag har inte svarta bryn, men jag klickar hem den här på Fyndik. Den kostar väl typ, jag tror att det var rea och sånt där, jag tror att den kostar typ 10, 11, 12 kronor och jag tänkte så här: wow, det blir så roligt att testa den här. Och så fick jag hem den och så var den svart och jag vet att jag klickade hem en brun penna. För jag kommer ihåg att liksom tittade väldigt noga vilken färg jag skulle ha. Och så får jag hem en svart. Så jag tyckte det var så där. Men jag tycker den här är väldigt, alltså den är väldigt krämig. Och den är väldigt bra på Halloween. När man ska ha så här. Om man typ en djävul och sådär. Och vill ha svarta bryn. Så gillar jag den väldigt mycket. Och sen sist. Men ja, ändå minst. Nej, men den sist men inte minst. Så har jag en till produkt ifrån Technique, en brynpenna. Och den här har jag inte testat. Men jag känner att jag kan ge bort den här i en framtida giveaway. Så att
Ja, jag tyckte ändå jag gjorde bra ifrån mig. Jag gjorde mig av med 2 stycken produkter. Men samtidigt så har jag inte jättemycket brynprodukter. Så jag tyckte ändå att det var väldigt bra att läsa bort 2 stycken produkter. Nu har vi kommit till den sista delen för den här videon. Och det är eyeliners och kajaler. Jag har ändå ganska många tycker jag. Jag använder inte, kajaler använder jag inte för jag vågar inte riktigt använda dem i vattenlinjen. För det är lite obehagligt att peta någonting i ögat. Men eyeliners tycker jag ändå väldigt roligt att, alltså jag är inte så bra på att lägga eyeliner så därför jag inte brukar ha det så ofta. Men jag tycker det är väldigt roligt att, jag tycker det går bättre och bättre när jag försöker lägga eyeliner. Så att jag tror att snart sitter den och jag tycker det är väldigt roligt att lägga eyeliner. Men ja, jag har lagt upp alla eyeliner här och så har jag lite kajaler här. Jag har inte så många kajaler eftersom jag inte använder det. Men i alla fall, vi kan börja här borta. Jag har en kajal ifrån Face Stockholm. Och den här är så himla äcklig. Alltså, jag vet inte om ni ser. Men alltså, ser ni på detta? Är detta mögel? Alltså, det ser så äckligt ut tycker jag. Så att jag känner att jag får gå. Hittade någon gammal väska nyligen. Och jag bara, ew! Så att den kommer jag definitivt att göra mig av med. Sen så har jag en kajal från Max Factor. Som är en jättefin färg, lite grönaktig. Och den här är i 070 Olive. Och den tycker jag är jättefin som sagt. Så den kommer jag att spara. Sen så har jag en svart kajalpenna ifrån The Body Shop. Eye Definer är detta, men det är en kajal. Och detta är en svart, så den här kommer jag att spara. Det här är oanvänd. Men jag kommer ändå att spara den. Så att, den sparar jag. Sen så har jag en till kajal ifrån Technique. Och den här kommer jag att lägga också till en framtida giveaway. Så att den får hamna där. Så att jag tycker ändå att hittills har det gått väldigt bra med kajalerna. Jag sparar 2 och jag vann 2. Nu kommer då till eyelinerna. Eyelinersarna, eller vad man ska säga. Jag har 7 stycken eyeliners. Först har jag 2 stycken ifrån Technique här. En som är en chunk liner. Och en som är en skinny liner. Och båda är färgen black. Den här som är chunky liner. Ser ut så här. Som en tuschpenna. Och den här kommer jag att spara. När man gör lite större sminkningar så tycker jag att den är väldigt bra. När man ska använda mycket eyeliner så tycker jag den är bra. Sen så har jag den här skin liner. Som också är black. Och den har lite smalare pensel. Den här tycker jag är grym. Den är verkligen så bra. Både de här från Teknik. Och jag tycker den är så lätt att arbeta med. Och den är verkligen en fin vinge ändå. Så att den kommer jag också att spara såklart. Sen så har jag en till eyeliner. Den här har jag köpt på Fyndiq. Och den här är, jag vet inte om ni ser, men alltså den är torr. Man ser inte riktigt det i kameran, men den är verkligen torr. Och så själva grejen här inne brukar lossna ibland också, så att den är både trasig och väldigt, väldigt gammal. Detta är min första eyeliner någonsin. Jag tycker den är väldigt fin i själva förpackningen, men den är så himla gammal. Så den kommer jag också att göra mig av med. Sen så har jag sen är 3 stycken eyeliners ifrån Cubies. 2 stycken som jag har oanvända. Som jag båda de kommer att spara. Och sen så har jag en som är öppnad. En av dem som är oöppnade är en likadan som är öppnad. Alltså detta är samma eyeliner. Bara att den här är oöppnad och den här är öppnad. Och den tycker jag också är väldigt bra. Om ni jämför den här nu med den här. Ja, jag hoppas att ni ser och liksom förstår att den där är uttorkad. Så ja. Den här kommer i alla fall att spara. Jag tycker den är jättebra. Och väldigt billig. Kostar typ 15 kronor eller sånt där. Och sen sist men inte minst. Har jag en cream eyeliner ifrån Technique. Eller vad säger jag? Elf. Och detta är en blå eyeliner. Och jag tycker den här är väldigt fin. Jag kommer att slänga kartongen för att
Ja, men vissa kartonger gör så att man inte använder produkten lika mycket. Och det tycker jag att detta är verkligen en sån kartong. Sen här kommer jag att göra mig av med. Men själva produkten kommer jag att spara. Och den ser ut så. En blå eyeliner. Och i den här så får man även med en liten söt borste. Den kan man säkert använda till ögonbryn också. Men ja. Så detta är allting som jag sparar. Två stycken kajaler. En oöppnad och en öppnad. Sen två stycken eyeliners som är oöppna. Och sen tre stycken som är öppna. Som är också svarta då. Och sen en blå som är öppnad. Med sin liten borste där. Och det jag gör mig av med, det är en förpackning. En torkad eyeliner. En oanvänd kajal som jag kommer lägga till en framtida giveaway. Och en väldigt äcklig kajal som, alltså jag tror att det är mögel, så äckligt. Och den kommer jag definitivt att göra mig av med. Så jag är ändå nöjd att jag gjorde mig av med 4 stycken produkter. Och detta är resultatet på allting som jag rensade ut i dagens video. Och jag tyckte ändå att jag gjorde bra ifrån mig. Detta är kategorier som jag har mascara över väldigt mycket av. Men de andra, alltså eyeliners, kajaler och brunsen har jag inte jättemycket av. Men jag tyckte jag gjorde en bra insats ändå. Speciellt på mascaran, alltså jag är så nöjd där. Men i alla fall, jag har gjort mig av med massa mascaror. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stycken som jag kommer att slänga. Plus 2 stycken här som jag kommer att lägga till framtida giveaways. Sen så har jag gjort mig av med 2 stycken brynprodukter. En kajal som jag kommer att slänga och en kajal som jag kommer att lägga till framtida giveaway. Och sen en eyeliner plus en kartong. Så att det är de här 4 produkterna som kommer komma till framtida giveaways. Och dessa produkter kommer jag, alltså mascarorna kommer jag att slänga. Och den här, så det är bara en produkt som jag kommer att ge bort till någon kompis och sådär. Men jag tyckte att jag gjorde mig av med väldigt mycket och jag tyckte det var väldigt bra. Så, detta var allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den och ger videon en tumme upp så ska jag bli jätteglad. Och jag hoppas verkligen att ni gillar mina rensningsvideos. Ni verkar gilla de senaste rensningsvideorna i alla fall. Och om ni vill ha fler rensningsvideos så får ni också gärna tycka på tummen upp så vet jag. Jag kommer i alla fall göra en med nagellack och en med läppprodukter. Så båda de behöver jag verkligen rensa. Och om ni vill kan jag göra med hårprodukter och borstar och sånt. Alltså borstar, beautyblenders och lite sånt. Också om ni vill att jag ska göra en sån video. Men i alla fall, glöm som sagt inte att prenumerera. För att när jag når 1300 prenumeranter på min kanal så kommer jag att göra en giveaway. Och giveaway kommer vara på min Instagram. Fanny Superstar heter jag där. Så att ni kan vara förberedda och gå in och följa mig på Instagram. Så ja, det ska bli jättekul. Men i alla fall, om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera. Så blir jag jätteglad. Syns vi i nästa video. Hejdå!